1 krona på Thomas Pendring även här. Ja, nu blir det Kalamaronen borta. Gregen åker förbi. Mycket snyggt på insidan. Och vi har Bruno Feld på sista plats. Och Janne Kassel ut i alternativet även. Omsättning i alternativspåret och Thomas Pendring. Vem var det? Men det har Gregen för inledningen för Stånen. Och nej, det är Peter Sandro. Peter Sandro för på andra plats. Och även Thomas Pendring står det igång. Det kan jag garantera. Sandro provar på utsidan om Sveder och det håller inte för han täpper till ordentligt Sveder. Och det är Sandro ut i sandlådan. Och vi har Pendring uppe på en fjärde. Och kommer ut på en andra. Ja, det var jag sa. Men nu får han nog minst. Jag tror på Pendring ändå, ja. Jag blir nog med på Sveder. Vi har Samuel Nilsson på första plats. Samuel Nilsson. Vi har redan har varit inne i alternativspåret och det bor även Nilsen in och Bruno Sveder har också varit där. Han var långkörd i alternativet av Pendring. Nej, det var Prinsen, alltså Janne Kassel som var långkörd i alternativspåret. Men han var det kan jag då garantera, för dit kommer i alla fall med Pendring och då är han inte lätt att pass med. Vi har Bruno Sveder på en andra plats och går in i alternativet nu och då har vi Nilsson uppe på en andra igen. Och så har vi Sandro. Och Sandro försöker attackera på Sveder och det tror jag blir svårt att komma till. Sveder är nog inte så lätt, men han det går inte Sandro, det är inte lönt du försöker. Där han täpper till det Bruno Sveder, han kör mycket rutinerat. Det är ju en gammal folkresåkare som har haft uppehåll på 10 år, så han kommer tillbaka och kör fortare än de flesta. Men inte Sandro, det är Thomas Pendring. Han har redan kört fortare av de övriga det här huset. Och så får sig Sveder egentligen bakifrån där. Och till att han i dagens Jumbo-ökning. 4-0 för herrar och